Jag ska då prata om studenter på campus. Maria Barami är mitt namn och jag är då kårordförande på studentkåren här på campus, eller på KTH. Och det jag ska prata om är då dåtid, nutid och framtiden. Och jag kommer fokusera lite på hur studentinflytande har sett ut genom åren. Hur det har sett ut för kvinnliga studenter här på campus, men också lite om studentlivet. Klicken funkar inte. Först tänkte jag bara, för er som kanske inte vet, så har vi då en studentkår här på campus som heter Tekniska högskolans studentkår. Vi har funnits lite längre än vad KTH har varit här på campus. Vi har funnits här sedan 1902, eller med KTH ska jag säga. Idag är vi nästan 10 000 medlemmar. Och vi följde med KTH till campus 1930 när vårt kårhus Nimble invigdes. Så vi har inte funnits med här i 100 år, men nästan. Och min klicka funkar fortfarande inte. Nu. Så, dåtiden. Hur såg det ut förut? Om vi tittar på hur studentinflytandet såg ut för 100 år sedan, faktiskt lite mer än 100 år sedan innan studentkåren bildades, så kan man se att studenterna mådde inte så bra. Arbetsbördan var väldigt hög för dem. Och någonting som många studenter tyckte var jobbigt var att alla lektioner var obligatoriska. Och det fanns en straffavgift ifall studenten var sen eller om den missade en föreläsning. Den här straffavgiften var på en hel krona, vilket var ganska mycket på den tiden. Det man brukade säga då var att en krona motsvarade en halv flaska punch, vilket är något som vi studenter fortfarande tycker är kul att, tack så mycket, kul att jämföra det med. Jag har också haft med en liten bild här som illustrerar hur tufft det var att vara student. Det är med en professor och en elev, Torsten, under en matematiklektion 1898. Och det står att undervisningen är så hård att Torsten darrar om benen. Och så ser man på bilden att han darrar lite. Det syns inte så bra här. Om vi då tittar på hur det såg ut för kvinnliga studenter. Kvinnliga studenter fick faktiskt från början inte gå på KTH. Det stod i deras dokument att KTH var bara för unga män. Och när man började ifrågasätta det här så motiverade man det här med att kvinnor skulle inte klara av att plugga på den här nivån. De skulle överansträngas av den här nivån av utbildning. Vidare så lät man faktiskt kvinnor söka om att få gå specialundervisning eller som specialelever inom vissa naturenliga ämnen. Så arkitektur, kemi, fysik och elektroteknik ansåg man att det här skulle ändå kvinnor till viss del klara av. 1921 så blev det öppet för studenter, eller kvinnliga studenter, att faktiskt söka sig till KTH. Men det var faktiskt inte förrän 1962 som utbildningen Väg och vatten faktiskt öppnade upp sig för även kvinnliga studenter. Så det tog lite längre tid än så. För vår del på studentkåren så var det inte förrän 1969 som vår första kvinnliga kårordförande valdes. Alltså 67 år efter att vi hade bildats. Nu kan man ju ändå förklara det med att det tog några år innan ens kvinnliga studenter var tillåtna på KTH, så att de första åren kanske inte var så konstigt att vi inte hade några kvinnliga kårordförande. Jag har också med en liten bild från när teknologers sammanslutning hade sitt 10-årsjubileum på 30-talet. Så några kvinnor fanns det då i alla fall. Studentlivet på den tiden. När jag tittar tillbaka bland vad vi har för roliga texter och så, vad som hände på förr i tiden, så ser man att det finns ganska mycket dokumenterat om bus och spratt som studenter har ställt till med gentemot allmänheten. Och många av dem skedde faktiskt under mottagningen, eller vad som kallades nollningen på den tiden. Alltså de första veckorna när studenter kommer hit och liksom blir vältagna eller mottagna av de nuvarande studenterna. Det fanns till och med en spalt i Expressen i mitten av 70-talet som hette Nollorna. Och dit kunde allmänheten ringa in och berätta om de hade sett någonting lustigt som studenter hade gjort. Men vi har inte bara hittat på bus.
Här är en bild från när KTH firade sitt 100-årsjubileum. Och här har vi några stolta studenter från våra sektioner som vi hade på den tiden som visar upp sina fanor för sektionerna, men också TOS-standard. På standardet så står det till fredlig bragd. Och det här var ett uttryck som kåren tog fram för att representera vad vi jobbade med nu. Och anledningen till att man valde det här språket var för att nu handlade det om att utbilda civilingenjörer och inte militära ingenjörer. Alltså ingenjörer som skulle ut i arbetslivet och ut i samhället. Och då jobba med fredliga saker och inte med krig helt enkelt. Hur ser det ut idag då? Någonting som jag är väldigt stolt över, som jag också tror att hela KTH är stolta över, att vi på KTH och TOS jobbar faktiskt med varandra. TOS jobbar med KTH och inte mot KTH i frågor. Studenter är faktiskt representerade på alla nivåer på KTH. Och det är till och med lagstadgat att studenter ska få vara med och påverka när beslut tas om deras utbildning. Någonting som vi tillsammans jobbar med just nu är framförallt pedagogisk utveckling och krav på pedagogisk kunskap bland de som undervisar. Något annat som vi jobbar med faktiskt hela tiden är kurs- och programutveckling. Där studenter på alla möjliga nivåer får vara med och tycka till om vad de tycker är bra och mindre bra med sin utbildning. För att illustrera hur mycket inflytande vi studenter har så har jag också tagit med en bild från KTHs universitetsstyrelse där idag sitter 3 stycken studentrepresentanter. Så vi är verkligen med på alla nivåer. Kvinnliga studenter idag då? En tredjedel ungefär är faktiskt kvinnliga studenter på KTH. Vilket är väldigt mycket större än när det inte fanns några alls. När man kollar på forskarsidan så är det faktiskt ungefär en tredjedel där också. Någonting man ändå ska se eller säga är att det ändå är lite olika fördelning mellan vissa olika program som finns på KTH. Där det fortfarande är problem att locka kvinnor till vissa program och utbildningar. Om vi tittar på studentlivet då. Nu handlar det inte om att hitta på det skummaste buset för att väcka mest uppståndelse i media. Utan vi på kåren jobbar framförallt med 3 olika avdelningar eller uppdelningar bland studentengagemang som vi kallar framtid, utbildning, studiesocial vardag och fritid. Inom framtid så fokuserar vi på att studenterna ska få en inblick i sin framtid där de får träffa företag och bilda kontakter inför framtiden. För vår förhoppning är ju att alla ska kunna hitta det drömjobbet som de verkligen vill ha. Inom utbildning så jobbar vi mycket med det jag sa innan med studentinflytandet. Att försöka göra så att tiden här på KTH och utbildningen är den bästa som möjligt. Studiesocial vardag jobbar med sånt som har att göra med alla studenters vardag. Det handlar om arbetsmiljöer som de jobbar med eller och i. Men också hållbarhetsfrågor och frågor om jämställdhet. Den studiesociala fritiden är kanske det som de flesta kopplar samman med just studentliv. Där det handlar om flashiga fester och pubbar. Jag har även tagit med en bild från när vi på kåren har vi en kårförening som nästan varje år har ett event i Rålambshovsparken när man bygger flottar som man sen sjösätter. Men jag har också en bild, nu syns det knappt alls, men det är på Globen och det står TOS Armada. Och det är då vår arbetsmarknadsmässa som hålls varje år som då avslutas med en stor bankett vid Globen. Framtiden då? Det är lite svårt att säga vad framtiden faktiskt har att erbjuda oss. Och det tror jag även Sigrid kommer prata om senare. Men vi har i alla fall några förhoppningar om vad vi faktiskt kan få ut av den. När vi tittar på studentinflytandet så hoppas vi på att vi kommer ha ett mer systematiskt, digitaliserat och mer informerat studentinflytande. Med systematiskt studentinflytande så syftar vi ganska mycket på det den här bilden representerar. Det handlar om att vi på studentsidan ska ha organ som på något sätt finns på samma nivåer som KTH är uppbyggt på. Så att vi på bästa sätt ska kunna påverka och skapa möten mellan varandra.
Det här är såklart någonting som redan idag finns på många ställen, men vi hoppas att det ska bli ännu mer utspritt och faktiskt vara någonting som ser likadant ut på alla sätt för att förenkla både för KTH men TOS att faktiskt göra någon skillnad. Med digitaliserat studentinflytande så syftar vi på att vi vill utveckla digitala plattformar och verktyg för att på ett bra sätt förenkla och effektivisera det studentinflytandet vi har. Så att alla studenter faktiskt kan vara med och påverka och vet vem de ska kontakta när de har frågor. Med ett informerat studentinflytande så syftar vi faktiskt till flera olika saker. Dels handlar det om att vi såklart hoppas att alla studenter ska veta vad de har för rättigheter och skyldigheter. Men också att de ska känna ett ansvar och ett inflytande över sin utbildning. Så att de faktiskt är med och påverkar och gör den till det bästa den kan bli. Det handlar även om att de som aktivt jobbar som studentrepresentanter vet precis vad det är och hur det är de ska jobba så att vi kan göra det bästa. Någonting som jag nämnde lite tidigare också som vi ändå hoppas att framtiden kommer ge oss, speciellt eftersom att det är någonting som både KTH och TOS jobbar mot, är att vi ska se en kompetens, en pedagogisk kompetens hos all undervisande personal här på KTH. Om vi då tittar på kvinnliga studenter på campus. Vi har ju nu ungefär en tredjedel, men vi hoppas såklart att det ska jämna ut sig mer och mer ju mer tiden går. Någonting som jag hoppas på är att vi ska få fler och fler kvinnliga förebilder och att det ska leda till att fler kvinnor väljer att söka sig till KTH. Jag har en bild här som är från Teklafestivalen som är någonting som KTH anordnar. Här har vi Robin som inviger den här som faktiskt vann KTHs stora pris för några år sedan. Syftet med den här är just att locka kvinnliga studenter eller kvinnliga blivande studenter till KTH så att de känner att det här faktiskt är en väg man kan ta. Jag har också med en bild från Pride-festivalen som var nu, eller Pride-tåget som var i augusti där TOS var med. Jag vet inte om ni alla kan se, men vi gjorde ett fint lakan där det stod utbildning för alla, oavsett kjol eller bralla. Där handlar det såklart inte bara om jämställdhet, utan i framtiden hoppas vi också på en ännu bättre mångfald på campus där alla människor faktiskt känner sig välkomna och känner att de är en del av studentlivet och campuslivet här. Så, studentlivet då? Jag hoppas såklart att vi ska fortsätta bygga på det vi gör idag med framtidig utbildning och studiesocial vardag och fritid så att det ska bli det bästa för alla studenter. Någonting som både vi på kåren och KTH jobbar med är också att ännu mer utveckla den alumneverksamhet som finns så att det ska finnas ett värde i att ha gått på KTH även för de som har tagit sin examen men också skapa bra mötesplatser där de nuvarande studenterna kan träffa de som redan har examinerats så att man kan byta erfarenheter men också skapa kontakter för framtiden. Någonting som ligger mig väldigt nära om hjärtat är att jag hoppas att studentlivet ska ses som en naturlig del av studietiden här på KTH. Och att det ska gälla för alla studenter oavsett vad de har för intressen eller för bakgrund. För studentliv handlar inte bara om fester. Studentliv för mig handlar om allting vi gör när vi inte pluggar. Vare sig det handlar om att påverka sin utbildning, att fylla i en kursenkät, att besöka ett företag, spela beer pong en torsdags eftermiddag. Det ska finnas någonting för alla och alla ska känna att det finns något för dem. Slutligen så vill jag bara säga det som jag sa när jag stod och välkomnade alla nya studenter i stadshuset i augusti i år. Vi studenter skapar möjligheter för oss att påverka vår utbildning på KTH för att försäkra oss att den ger oss den bästa möjligheten att frodas. Vi studenter skapar möjligheter för oss att få en insikt i vår framtid genom att skapa event tillsammans med företag och industrier relevanta för vår utbildning. Vi
studenter, skapa möjlighet för oss att bara umgås och ha roligt tillsammans. När vi inte studerar, för vänner och avkoppling är viktigt för en bra och lyckad studietid. Tack så mycket.